Ja, gott nytt år. Gott nytt år. God fortsättning. Ja. Nu är det nyårsdagen. Ja, 2023. Ja, tar väl någon vecka innan ni får se det här, men vi får passa på i alla fall. Jajamän. Vi står på en camping som heter Marcadia. Ja, Dit vi kom i mörkret här den andra kvällen, som vi sa vi skulle visa sen. vi kom igår kväll. Förrgår kväll, ja. Ja. Jag har stått ett... Men igår så på nyårsafton så blev det lite arbetsdag och lite myspys och lite sådär. Så att, Lite smått firande. Vi höll oss vaken faktiskt. ja, Och det var ju det är ett under för oss. Ja, Så det vart ingen tur ut att filma någonting igår. nej. Nu blåser det lite ute så vi hoppas det inte blir för tokigt ljud idag. Men Vi ska försöka hålla oss i le. nu ska vi ta oss en runda. Som ni ser så har vi en damm här bakom. Vi körde över dämningen på vägen hit. Just det. Och ni kanske ser en sak till, att nu är jag inte naken längre. Back on track. Han fick i sin kamera där i torsdags. Ja. Nu kan jag föreviga Ja, er till exempel. Så. nu måste jag byta arm igen. Det är Du dags börjar för... bli lite klen. Ja, det är dags för det här träningslägret 2023 tror jag. Ja, det är det. Ja, vi får filma lite mer så kanske sakta men säkert att det bygger upp muskler. Ja. Ja, det är i alla fall en jättestor camping. Jag tror det stod 400 platser eller någonting sånt där Ja. i den här Park for Night-appen. Det här är nästan sån där som Linda ska cykla runt och visa campingen. Kanske gör det sen. Ja, det kanske är. Jag tog fram cyklarna innan för det är lite avstånd här. Ja, Det är 2 servicehus som är öppna nu. Det är en mini Marcado som är öppet en timme på förmiddagen och en timme på eftermiddagen. Det finns restaurang. ja. De uppmanar till 10 meters avstånd mellan ekipagen. Ja. Och det är sådana här platser då. Ja, så här. Det är ju väldigt naturcamping. Jag vet inte om det var naturreservat eller vad heter det, nationalpark eller vad det var. Men här står vi då. Ett par grannar där borta. Någon som vill bli våra grannar så finns det en jättefin plats här. Så ett par harpaltar här nere i bushen innan och en av grannarna har varit och tagit sitt nyårsdopp där nere på stranden. Och här har vi en lycklig gubbe med ny kamera. Så nu ska vi ut på promenad. Det står en del säsongcampare här. Och det var en annan husbil som har kommit och åkt under tiden vi har varit här. Och som ni ser så är det gott om plats den här årstiden i alla fall. Och det är liksom inga uppmärkta platser utan man åker in och hittar en plats som man tycker passar. Ja, här är ett elskåp då, 5.4 eller 54. Då har man ställt sig inom räckhåll från ett elskåp. Om man vill ha el så ringer man så kommer de och låser upp. Så kopplar man in sig på 16 ampere. Ja, Det är lyx. det är verkligen lyx. Eller lyx, det är bra. Så mycket behöver man normalt inte, men Inte den då här kan man årstiden. verkligen ladda och köra induktionshällen och hårtorkare och kaffe, vattenkokare och vad det nu är. Som ni ser, nu har vi på norra udden då kan man väl säga, eller en av de norra uddarna. Det är inte så tokig den där platsen på andra sidan här heller. Ja, för oss så kostar det 20 någonting euro, 20, någonting euro per natt. Det var med Camping Key Europe-rabatt. De har även aktierabatt och sånt här. Så det var väl någon eller ett par euro dyrare utan kort. Och då ingår allt. Det kostar inget extra att gå på toa eller använda duschen eller sådär. Ja. Det här är ett av många servicehus. Damer på ena sidan, herrar på andra sidan. Hoar för att tvätta tvätt. Och endast det på längs sidan här. Diskhoar på andra sidan tror jag. Och som sagt det är bara 2 servicehus som är öppet för den här årstiden. Och så är det ju fantastiskt fina brunnar för att ta vatten. Det finns några utplacerade på campingen också och sen finns det vid alla servicehusen. Vad vi har sett så långt i alla fall.
otroligt mycket fina platser och väldigt enkelt, åtminstone på den här årstiden som det verkar, att hitta en plats lite för sig själv. Har man en stor bil och sådär så kanske man ska vara lite uppmärksam på grenar och hur det slutar och sådär. Men jag tror att de allra flesta kan hitta någonting här, både husvagnar och husbilar faktiskt. Det är otroligt lummigt och fint. Som jag sa så var det tvätta kläder hoar på ena sidan av servicehusen och här på andra sidan så är det diskhoar då. Och det fanns papper och ring på toaletterna. Duscharna hade en varm och en kall kran och det var sån här duschhuvud som sitter fast på väggen. Men vad vi förstod från några kommentarer i appen så var det varmt och gott vatten här i alla fall. Det har vi inte varit hittat på alla ställen så långt. Nej, det var inte varit så bortskämda kanske. Nej, jag duschar som oftast i husbilen så det är Per som märker det mest. Men det kanske blir en sväng till servicehuset här om det är så pass bra. Ja. Här finns en mini-mercado som är öppet just nu en timme på förmiddagen och en på eftermiddagen. Här kunde man även beställa bröd. Och receptionen och inkörningen där borta. Sopsorteringen fanns utanför grinden, eller hur var det? Ja. Och soptunnor finns lite här och var inne på platsen. Ja, även stora fordon får plats här. Stora. Man hittat en riktigt fin plats faktiskt, de här. Ja, när vi gjorde rundvandringen på campingen häromdagen så stod det en bil på tömningsplattan där så att vi filmade inte. Men nu var det dags att tömma toan, få med soporna. Då tar vi en liten promenad så ska vi visa er hur det ser ut där borta också. Här känner ni kanske igen receptionen och mini-mercadon. Här ligger tömningsplattan. Toatömning där borta som Per går nu. Färskvatten där. Och där finns det faktiskt en slang för att tvätta bilen. Och gråvatten ställer man sig bara på plattan här och tömmer och så rinner det ner till rännorna som går runt kanten här då. Vi tänkte faktiskt att vi skulle tvätta bilen innan vi åkte härifrån eller spola av den lite i alla fall. Här har de lite högre tömning än på många andra ställen vi har varit på här i Portugal och i Spanien för den delen. Lite skönare för ryggen och lite mindre risk att det blir ofräscht runt omkring. Och typ inne på campingområdet bakom receptionen så hittar man den här stigen då som går till restaurangen. Tror vi. Annars såg det ut som att man måste ta vägen man kom på med bilen. Eller med husbilen då. Och fortsätta liksom förbi campingen. På den här årstiden så slutar de servera lunch eller de slutar ta beställningar vid 4:30 och sen stänger de 6:00. Det är ju inte högsäsong direkt. Men i och med att den ligger där den ligger så är det ju förmodligen restaurang även för lokalbefolkningen, inte bara för campingen. Ja, den här campingen som vi sa kostar ju lite över 20 euro. Och vi försöker ju hålla en budget på runt 150 kronor natten för övernattning som försöker ha det som genomsnitt. Vi kommer väl återkomma till det i någon liten film som sammanfattar 2022, men vi ligger gott under där i snitt om man säger så. Det gör vi. Vi trivs ju både med fricamping, ställplatser mitt i städer. Och när går det upp för så flåsar vi lite så vet ni varför. Och vi trivs bra
När vi hittar sådana här lugna, sköna, fina campingar. Ja, verkligen. Och ibland så är det också så att man tar det som finns. Ja, man är tvungen ibland, men För att man vill besöka en plats eller man har ett ärende eller någonting sånt där. den ligger i närheten av någonting. Ja. Den här hittade vi ju som tredje val en dag, men vilket lyckoträff liksom. Ja. Ja. Nej, Alltså, men, ja, det är avslappnande att vara här. ja, verkligen. Kan man bo. Ja, det kan man. Boa in sig. Och lägga lite mera några nätter nu. Så får vi snåla lite senare i månaden. Ja. Eller någon annan månad. Nu börjar vi ana ett staket. Några bambus eller stråparasoller kanske det är. En palm som har sett sina bättre dagar. Det här verkar vara ett poolområde. Kanske öppet på en annan årstid. Jag tror att vi har hittat restaurangen. Det fanns både verandor med fin utsikt över sjön och men här på andra sidan bordet så har det beställts torsk i buljong, någon soppaktigt antagligen då. Och potatis. Och potatis. Ja, potatis ska det vara. Ja, vi är lite uteservering. Vi valde att sätta oss inne, det blåser lite så det är inte supervarmt. I solen är det bra temperatur men... Ja, man vill ju kolla in atmosfären här inne i restaurangen. Det är rätt kul faktiskt att se de här små, fina, med god mat. Hoppas vi. Och jag har beställt en fläskbit som var marinerad i spansk peppar. Med något lokalt bröd och puré till. Vi får se vad det är för någonting när det kommer. Sen har vi beställt lite bröd och oliver till förrätt och även en varsin lokal, eller portugisisk i alla fall, öl. Ja, nu är förrätten på gång. Lite snacks. Lite snacks. Du smakar ölen eller? Det är första portugisiska ölen vi... Sagos. Ja. Pilsner. Pilsner, lager. Eller? Nej. Mera pilsner. Pilsner. Jag ska smaka jag med då. Nu har vi fått in maten. Brödpuré stod det. Det är ett ägg. Ja, några pocherade ägg. Och torsk. Och potatis. Och koriander. Vi börjar sådär. Smakligt måltid. Typ där borta så husbilen. Ja, vid domen. Ja, den fisken satt som en smäck. Ja. Det här var jättegott. Ja, det var min mat också. Alltså koriander kan vara lite sådär, men i rätt mängd så är det är väldigt gott. Ja. Ja, jag åt någon brödpuré med lokalt bröd och någon fläsk. Det var lite annorlunda kryddat. Men det var husmanskost så det var inte... Det var liksom inte sådär superkryddad eller starkt eller sådär. Nej. Utan det var jättegott faktiskt. Ja. Kul att prova något lite lokalt sådär. Absolut. Den här Sagres ölen var väl ganska vanlig. Lite neutral. Ja, men helt okej på en varm dag kan jag tänka mig. Ja. Ja, och det här kalaset gick på 35 euro. 35 spänn. Ja, för 2 små förrätter då. Varsin middag och 2 öl. Det var 25 centiliter tror jag, så det var inte stora ölen heller. Men i alla fall, Ja. det kan man leva med. Ja då.
Det var det minst det dubbla hemma i Sverige skulle jag tro. Det räcker nog. Och här står han, glänser så fint i solen. Ja, då har jag lämnat Per hemma och begett mig ut på en liten cykeltur här. Jag ville cykla tillbaka och kolla på den här dämningen som vi körde över med husbilen på väg till campingen. Och det var inte riktigt så långt som jag trodde, men nu är jag här i alla fall. Campingen ligger längre bort på andra sidan. Jag har cyklat över och på väg tillbaka igen nu. Det verkar även ligga en restaurang till. Det är inte den restaurangen vi var på, men det verkar ligga en restaurang där också. I morse så var det helt alldeles stilla vatten och det var folk som var ute och paddlade och grejer. Det såg jättemysigt ut. Jag hade inte riktigt kollat batteristatusen på cykeln innan jag drog iväg, så jag vill inte cykla så mycket längre. Få hem och ladda den. Det var lite uppförsbackar också på vägen hem här, så jag vill gärna ha hjälp av batteriet. Ja. Det var skönt att komma ut och röra lite på sig i alla fall. Det var lite vatten här nere i alla fall. Och på traktorvägar. Där borta tror jag det ligger en liten stad. Jag tror att vi kom därifrån faktiskt. Jag vet inte riktigt vad det här kan vara för någonting, men det finns här nedanför dämningen i alla fall. På den torraste sidan. Ja, nu är vi snart tillbaka på campingsidan av dämningen. Precis efter att dämningen tar slut här så är det en stor parkering som är för restaurangen där, gissar jag. Den ligger här borta. Sopsortering här till höger, receptionen till höger och minimarkaden till vänster här. Jag hoppar av för att komma igenom här utan att krocka. En minicykeltur in till våran plats i alla fall. Ja. Jag tänkte att jag skulle sätta mig och jobba nu när jag kom tillbaka, men det ser ut som att min kära man har en annan plan.
sitter han. Ja, nu kommer jag hem från cykelturen. Jag fick flytta stolarna lite efter solen. Men jag tog en öl faktiskt. Det hör väl kanske inte till vanligheten att vi dricker öl på en tisdag vid lunch. Men när det känns som vår, när den första solen kommer och man kan sitta ute utanför husbilen, då är det lite extra. Så då passar vi på. Eller jag passar på. Per fick för sig att han skulle omorganisera hela vårt garage och städa där, eller vad han nu håller på med. Jag vet inte riktigt. Nu kommer dammsugaren ut här. Allt som fanns i garaget står redan utanför. Ja, man behöver faktiskt inte så mycket prylar. Det här och cyklarna. Och spegeln och lite möbler. Vi har en kompressor med sån här cigguttag som vi har kopplat till våran power station nu. Vi har pumpat upp hjulen på cyklarna och vi har satt batterierna på cyklarna på laddning. Det behövdes verkligen, märkte jag när jag var ute och cyklade. Man vill inte gärna gå få soppatorsk när man är ute. Det är små hjul och de är rätt tunga. Så länge det är platt går det väl ganska bra att cykla i alla fall, men uppför så då blir det jobbigt. Ja, det där är min vy just nu. Sitter här utanför husbilen. Fortfarande kvar på campingen Marcadia. Per springer runt och jag vet inte vad han håller på med. Ja, vi ska i alla fall ta en kopp kaffe och en kopp te och fortsätta njuta av de här härliga vyerna och lugnet som är här. Vi har verkligen, jag vet inte, det är lite som Kallerö, fast det är nästan ännu lugnare här. Det är som Kallerö i för- och eftersäsong när man får vara själv där. Det står ju andra bilar och husbilar och det kommer en och annan och lämnar en och annan, men det är god plats mellan bilarna och man märker inte mycket till dem om man säger så. Vi har stått här i nästan en vecka nu och idag är det torsdag, kom förra fredagen. Och vi har bestämt oss att vi ska stå här till på söndag eller måndag. Tänkte att vi skulle låta bli att flytta oss i helgen. Det är kanske lite mera folk ute på helgerna i alla fall. Tänker vi. Måndag blir bra. Ja. Det är, ja. Vi sitter här under eukalyptusträdet. Ja. Och det är fullt av kaniner eller harpaltar eller vad det är. Ja, det är kaniner. Jag tror det är kaniner. Ja. Ja, jag har sett dem lite närmare som studsar runt här nere i buskarna. Kommer fram ibland. De var nästan inne i husbilen innan. Vi hade faktiskt en fågel inne i husbilen idag också. Jag bajsar lite men annars gick det bra. Det är nära naturen. Ja, vi kanske ska spela in ett avsnitt av Mitt i naturen medan vi är här. Passa på. Ja, nej men det känns som... Det var tur att vi hade fullt i kylskåpen när vi kom hit. Det är ju en liten mini-Marcado här så man kan beställa bröd till frukost. Finns lite Färskt ost. bröd, det Färskt. var jättegoda frallor. Ja. Oj, oj. De har lite ost och skinkpålägg och lite sådana enklare saker. Men ja, det är väl inte precis så att man går dit och storhandlar. Nej då, Men man klarar sig. ja, vi har middagar också. Och som ni har sett så har vi varit på restaurangen här och dit kanske vi går en tur till i helgen också. Vi får se. Det stod även faktiskt på en lapp där borta att om man inte ville lämna campingen så kunde man lämna in sin handlelista på måndagar.
så åkte de och handlade för den på tisdagar. Man skulle vara lite sådär flexibel med vad man skrev på listan och kanske skriva alternativ och sådär. Det var lite kul tycker jag. Men det passar lite dåligt för oss som kom hit på en fredag och nu är det torsdag. Ja. Vi ska, Bra service. det är jättebra service. Vi ska i alla fall sitta här och fortsätta titta på de här fina vyerna. Eller hur? Ja. Och sippa våran lilla kopp här. Det händer inte mycket och det var precis det vi behövde nu tror jag. Landa lite. Jobba lite. Komma ikapp lite. Och absolut inte någon stress även om vi har jobbat och sett till att komma ikapp. Det går lugnt och sansat till om man säger så. Ja. Under eukalyptusträden. Ja, Ja. det var bra nu va? Ja. Jag med. Ja, nu har vi stått drygt en vecka på den här campingen och det är dags att fylla på lite vatten och tömma lite gråvatten. Så nu håller Per på att plocka fram min cykel här bakom. Så sätter vi på cykelkorgen på den och så cyklar jag iväg med vattenkannan och hämtar vatten medan han tömmer lite gråvatten i den extra toakassetten. Så kommer jag tillbaks med lite vatten och så drar jag iväg med toakassetten och tömmer den. Och så kör vi så några vändor. Vi kan såklart flytta hela husbilen om vi vill också, men det är skönt att röra lite på sig och ja, det är lite plock för att komma iväg också, så att då gör vi så här istället. Tömt och fyllt. Det var tömt och fyllt. Ja, och det där är ju en anledning att det är så jäkla bra att ha en vattenkanna som man har lock på, både pipen och uppe på. Ja, det är perfekt. Det är perfekt. Då kan man cykla med den. Ja. Det är faktiskt bättre att bära den också i handtaget som är på baksidan än uppe på. Ja. Du menar jämvikt då. Yes. Ja, men och sen tänkte vi att nu avslutar vi den här filmen härifrån. Ja. Vi har fått visat upp platsen och lite vad vi har pysslat med de här dagarna. Ja. Det har varit en lång och härlig och behaglig vistelse här. Ja, på camping Marcadia. Ja, precis. Ja, vi stannar kvar ett par dagar till. Men vi tänker inte göra så mycket annat än det vi har gjort så långt. Så. Nej, Och det vi, blir till att redigera film. ja, vi tänkte lägga ut den för er imorgon. Ja. Innan vi lämnar härifrån faktiskt. Ja. Så har ni något att titta på. Ja. Ja, det är väl inte så mycket mer att säga om det. Nej. Tack för att ni har tittat så här långt. Ja. Tack för att ni tittar på våra filmer och kommenterar. Ja, härligt. Vi blir så glada för alla dessa trevliga kommentarer vi får. Både på sociala medier och under filmerna. Och ja, Verkligen. tummarna upp också. Det värmer såklart. Ja. Och det värmer extra mycket ni som tar er tid att trycka på prenumerera-knappen. Ja. Det är roligt att se att kanalen växer så mycket. Ja, det gör det. Och kom ihåg att det är helt gratis att prenumerera också. Absolut. Eller hur Per? Jajamän, det är helt gratis. Ja. Ja, Vi har inte bestämt vart vi ska åka någonstans sen. Men det får ni se i någon film lite längre fram. ja, Vi syns i en annan film. det gör vi. Ha Hej det då. bra. Hej då.